Förra året anmäldes 17 700 sexualbrott varav 6 000 av dem rubricerades som våldtäkt. Och de preliminära siffrorna visar att det kommer att se ungefär lika dystert ut i år. Men vad är egentligen en våldtäkt och hur söker man hjälp om man har drabbats? Välkommen hit advokat Elisabeth Massi Fritt, som ska hjälpa oss att reda ut det här lite grann. Mm, tack. Jo, en, idag är det ju så många som inte vet vad begreppet våldtäkt står för. Och det är ju förstås av naturliga förklaringar, och det är ju för att lagen har ändrats. Många gånger. Och vi får många gånger frågan på byrån Men vad är en våldtäkt är. en våldtäkt om jag stoppar upp fingrarna i någon eller tar in handen i någons underliv? och så vidare? Men lagen, lagstiftningen säger att en våldtäkt är om någon med misshandel, våld eller hot eh, tvingar någon till samlag eller en annan sexuell handling som är lika kränkande som samlag då är det att klassa som en våldtäkt. Och sen finns det då i, lag, i lagen ett andra stycke. Och där Om du utnyttjar någon på ett eh, otillbörligt sätt där är det lite krångligt och den personen då befinner sig i en särskild utsatt situation då är det också att klassa som en våldtäkt. Särskilt utsatt situation det kan ju vara om någon exempelvis är, ligger och sover. Om någon är påverkad av alkohol eller droger eller har en psykisk sjukdom. eller om någon är så rädd och chockad i situationen och är paralyserad. Så Det finns många situationer som man kan tillämpa det här på. Då är det att klassa som en våldtäkt. Så det innebär att även om man inte har gjort aktivt motstånd så kan det vara en våldtäkt? Det handlar om? Absolut. Och lagen säger inte att du som offer måste göra en motstånd. Men det måste vara ett betvingande. Men vi har heller inte i dagens lagstiftning, det har vi ju pratat om många gånger även här på TV4, att vi har inte den här samtyckesreformen. Jag tycker ju att vi måste lägga till den i vår lagtext även om den är svår att tillämpa rent juridiskt. för att Det krävs ju alltid stark bevisning i de här målen. Men jag tycker att det ska räcka. Egentligen. och Det är självklart för mig som jobbar med det här. Ett nej Ett nej ska alltid vara ett nej. Och den som har ett samlag med någon måste ju försäkra sig om att man verkligen vill ha samlag, och att den andra personen vill det också. Det finns ju väldigt många situationer som är lite tveksamma där man inte riktigt vet var mm. man ska dra gränsen. Mm. till exempel om man har börja ha samlag med en person och sen inte vill längre eller inte vill ställa upp, på vissa saker och säger nej. Mm. Är det då att räkna som en våldtäkt? Ja, det var ett jättebra eh, exempel. du tog här, Jessica och det är ju så att Har du sagt ja, men sen ångrar dig och gjort det tydligt för den andra personen då kan faktiskt en våldtäkt påbörjas. där. Och det handlar ju då om då att den här personen har sagt nej. Jag vill inte sluta. Man kanske ändrar sig. Det kanske blir våldsamt. Du kanske inte ställer upp på det här mer. Och Då är det också förstås en våldtäkt. Hur går man tillväga då om man har blivit utsatt för en våldtäkt? Det absolut bästa det är ju förstås att om du befinner dig exempelvis på brottsplatsen, i lägenheten eller på en allmän plats, var den är, så är det alltid bäst att tänka. Jag måste polisanmäla det här. Och mitt råd till alla som utsätts är att det är självklart att man ska polisanmäla. Sånt här. Och det är inte bara där, utan alla brottsliga gärningar ska polisanmälas. Men varför jag tycker det är så viktigt att man gör en anmälan direkt, eller ringer polisen direkt det är ju för att polisen kommer till brottsplatsen. Mm. Man kan säkra viktig bevisning som annars försvinner om man väntar exempelvis en vecka eller två, eller två, tre dagar. Dessutom får du hjälp av professionella, för jag har otroligt mycket duktiga poliser som jobbar med sånt här idag. De stänger av lägenheter, tar med lakan, samlar på äh, alltså kläder, annan form utav bevisning som säkras för en eventuell kommande rättegång är det ofta så att de tar med den som utsätts för våldtäkt till sjukhus. Och I Stockholm har vi SÖS-AVK med professionella läkare, sköterskor, kuratorer, psykologer. Och där görs det då en gynnundersökning och en kroppsbesiktning. Man... Hur viktigt är det att den här undersökningen görs ganska snabbt efter övergreppet? För att det, jag kan tänka mig att det kan också vara väldigt känsligt och svårt. för en person– som har blivit utsatt ja. för våldtäkt? Och genomgå en gynundersökning ja, ja. Direkt efter. Det är jättesvårt. Men det är alltid viktigt att komma ihåg att det är ju aldrig, du som utsätts för ett brott, är är aldrig ditt fel. Och Många som utsätts just för våldtäkt skuldbelägger Och Det är så skamfyllt. Och är sk man skuldbelägger sig. Det var mitt fel, och jag följde med hem, och jag drack för mycket. och så vidare. Men så får man inte tänka. Men jag, om jag skulle välja att ge min klient ett råd, polisanmäla direkt eller åka till sjukhus och säkra bevisningen Då skulle jag välja säkra bevisningen mm. om du inte är mogen för att göra en polisanmälan. Du har ju också ju tagit med dig här några sätt man kan skydda sig på som kvinna eller man, för den delen. Mm. om man är ute och går ensam när det är Det mörkt. Rätt. Och det är här är ju inte bara för dem som utsätts för de utsätts våldtäkter. Jag går omkring med en sån här spray i min handväska med smart dna. Och nu tog jag med mig faktiskt ett prov som endast innehåller vatten. Men i verkligheten så innehåller den här flaskan röd färg och smart dna som gör att man kan spåra gärningsmannen. Jag tänkte vi skulle testa ja, den här grejen på våran fria union här på Lov att vara ja. och ja, är det, ju är så. det finns ju lite alltså regler hur man om jag känner mig lite osäker i en situation då har jag den här i handen och så har jag den här fliken uppe. Ja. Och skulle jag exempelvis bli utsatt då, skulle jag... då har jag ju lärt mig att man höjer handen för att vilseleda gärningsmannen, och sen bara... och då är inte Det här vatten. Det här är ju vatten idag. Men tänk att om du nu springer iväg -...då kan jag berätta för polisen att jag har sprutats med den här Smart-DNA. Ja. Och den här Smart-DNA alltså, det försvinner ju inte den finns kvar i minst 30 dagar innan jag släpper dig iväg. det mm. måste du också demonstrera ja, jag, hur en alarm ja, jag håller i nu. Det här är också en bra och det här är bara ett exempel på larm som man kan ha. Och det gäller ju män som låta. kvinnor. Så här. Ja, det låter inte Och då är det alltså. den kan låta ännu högre. Och statistiken säger att den som utsätts för ett övergrepp den som klarar sig bäst är den som skriker, sparkar, slåss, gör motstånd, har såna här saker med sig. Än den som kanske är chockad och paralyserad och inte gör motstånd. Så jag tycker det här borde vara årets julklapp till alla. Jättebra Elisabeth, tack för att du kom hit. Ja, tack själv.